Match i Svenska Cupen väntar på söndag mot AIK på bortaplan. Först och främst, analysera matchen senast mot Halmstad. Nej, men jag tycker att vi gör en bra match från vår sida. Vi visste på förhand att det skulle bli en tuff match, att Halmstad är ett bra lag och vi har ju mött dem ett par gånger i Superettan. Men jag tycker att vi vinner matchen välförtjänt och tar oss vidare till semifinal. Och styrka där att kunna ta sig samman och göra det här viktiga förlängningsmålet, kan jag tänka mig. Nej, men det visar vi också, att vi är starka som grupp och att vi orkar stå ut hela matchen över förlängningen där. Att vi gör det målet är också otroligt viktigt på grund av att vi var väldigt trötta också ifall det skulle bli straffläggning. Så nej, det kändes riktigt bra. Vinst där och vi är redo för semifinal nu. Från att vara favoriter till att kanske vara underdogs i en sån här typ av match som väntar mot AIK på Friends Arena. Förhoppningsvis mycket folk där också. Hur inspirerande men är det med en sån uppgift? Nej, men det är en otrolig stor match för oss och AFC som klubb också. Det ska bli otroligt kul att springa ut där på Friends och visa. Vi är väl taggade och vi ska föra vår matchplan för att kunna ta oss vidare till final. Vad krävs det för att leverera för typ av spel mot ett sånt lag som AIK som står till motståndet? Nej, men jag tror att nyckelordet blir att vi våga. Vi måste gå ut och våga och spela vårt spel. Jag tycker att vi har en klar spelidé och det har vi visat under gruppspelet här och kvartfinalen också. Så vi måste bara gå ut och våga och visa vad vi går för helt enkelt. Lite mer som det kanske var i matchen mot Norrköping, där ett lag som egentligen kanske på pappret är tippat högre upp i allsvenskan, men där visade det sig att, allt gäller inte på pappret hela tiden, rättare sagt. Exakt. Nej, men vi vet också att de har ju fördel att de har ett hemmalag också, att de kommer få publiken med sig, men vi kommer ju komma dit, ha en matchplan och sen får vi ta ut från det, men jag tror att vi ska komma ut och våga och spela vårt spel. Jag tror att vi kommer komma med långt med det. Njuter du som människa av att kanske ha lite folk emot dig istället för att ha folk med sig? Självklart vill man ha folk med sig, men du förstår kanske hur jag menar. Nej, men det är klart det är otroligt kul att spela såna här matcher. Vi hade nog inte räknat själva att vi skulle komma till semifinal, men vi har visat framfötterna, visat ett bra spel, mod och att vi verkligen har vågat när vi har varit ute på plan. Vi har ändå slagit ut Norrköping, nu står AIK på tur, så ingenting är omöjligt. Vi har en bra lagsammanhållning, en bra trupp, bra spelare, bra ledare, så absolut. På ett personligt plan, hur skulle du beskriva den här inledningen av säsongen? Nej, men det känns bra. Jag tror att man märker nu under träningsveckan också, självförtroendet är på topp bland många spelare, bland ledare också. Att ta sig till semifinal i Svenska Cupen kommer nog hjälpa oss i premiären också, i början där av Allsvenskan. Att vi kan komma ut med ett helt annat självförtroende, för att vi har mött bra lag och slagit ut bra lag och spelat en bra fotboll. Och hur skönt är det att få tävlingsmatcher så pass tidigt på säsongen? Vi är ändå så inne i mars och nu har vi ändå så spelat ett antal tävlingsmatcher och inte lika mycket träningsmatcher på samma sätt. Nej, men jag tror att det är nyttigt för hela laget på grund av att vi möter bra motstånd. Allsvenskt motstånd och vi får matchas med allsvenskt tempo. Så jag tror att det har påverkat oss väldigt bra, positivt.